Härligt att se så många här trots den tidiga morgontimmen. Hjärtligt välkomna till ytterligare ett frukostseminarium som arrangeras av Stockholms universitets Östersjöcentrum. Jag heter Gun Rudqvist och finns på centrumet och jobbar med policyfrågor. Östersjöcentrum är ju en centrumbildning som naturligtvis forskar. Vi sköter en fantastisk forskningsstation nere på Askö utanför Trosa. Men centrumet har också en väldigt tydlig uppgift att serva Stockholms universitet med synteser av forskning. Att samverka, att jobba för att forskningsresultaten kommer ut i samhället i ännu högre grad. Och det gör vi bland annat i ett projekt som heter Baltic Eye. Och det är inom ramen för just det här projektet som vi drar igång de här frukostarna. Och många av er vet att vi kör ungefär en gång i månaden på olika teman. Och idag, då ska vi prata vidare om den här frågan som alltid dyker upp när man pratar övergödning. Hur är det nu med jordbrukets struktur? Och då kan man fundera över vad man menar med jordbrukets struktur. Och i det här fallet så tänker vi på det faktum att en hel del av djurhållningen är koncentrerad till vissa geografiska regioner. Och där det är mycket djurhållning, där är det ofta mindre av växtodling. Så du får svårare att balansera hur du ska hantera de växtnäringsämnena som finns i stallgödsel. Vi kommer komma tillbaka till det här och mina kollegor kommer dyka djupare i frågan. Men vi har alla varit med om att många diskussioner om övergödning och jordbrukets roll i den frågan. Och så kommer man till det här med strukturfrågan. Och då stannar man. Och det blir som elefanten i rummet där man inte pratar vidare. Ja, men vad gör vi då? Hur adresserar vi den här frågan? Och därför så tog vi ett tag i och började rota bland forskning, existerande forskning. Och titta kring, ja men vad vet man? Vad har forskningen att säga? Hur långt har man kommit i frågan? Finns det samband mellan koncentration av djur och risk för ökat läckage som i sin tur så att säga, ger övergödning? Så det där ska vi prata om idag, vad forskningen kan säga. Och det kommer naturligtvis vara så att en hel del saker kommer att säga, ja men det där är ju självklart. Men poängen är nu då att vi försöker berätta vad man vet från forskningen. Och så fort du börjar prata djur och jordbruk, då pratar man naturligtvis animalieprodukter och konsumtion. Och då kommer man in på nästa fråga som hänger intimt ihop med det här. Ja men hur är det då? Vad är det som forskningen vet om sambanden mellan hur vi äter animaliska produkter och just risk för övergödning av Östersjön? Är det enkelt så att om jag låter bli skinka nu på morgonen, är det lägre risk för övergödning då? Så det ska vi dyka också lite djupare i. Och vi har två forskare från Östersjöcentrum till vår hjälp. Annika Svanbäck och Michelle McCracken. Michelle kommer att prata på engelska, men sen får ni gärna diskutera på svenska så vi fixar språkfrågan. Och vi kommer att ha gott om tid, hoppas jag, för debatt och diskussion. För jag vet att det sitter många här som redan håller på med den här frågan. Så igen, hjärtligt välkomna och vi drar igång vidare och jag lämnar ordet till Annika Svanbäck, forskare på Östersjöcentrum. Du har disputerat en gång i tiden på markvetenskap på Lantbruksuniversitetet i Uppsala och har fosfor som din fråga. Men nu jobbar du ju mycket bredare. Välkommen! Tack så mycket. Ska jag prata in här? Ja. Ja, precis. Så jag ska prata om hur jordbrukets struktur påverkar flöden av näringsämnen. Och vad vi skulle kunna göra när det gäller strukturfrågorna för att minska risken för näringsläckage och övergödning. Och jordbruksstruktur, det är ju ett väldigt brett begrepp egentligen som kan innefatta väldigt mycket. Men det vi pratar om här idag, det är att det är just det att man har vissa områden som är specialiserade på djurhållning. Man har mycket djur i förhållande till yta jordbruksmark och andra områden som är mer specialiserade på växtproduktion. Att det är en specialisering och grafisk uppdelning. Och här på den här kartan så ser vi djurtäthet i länderna runt Östersjön. Och djurtäthet är helt enkelt antalet djur, lantbruksdjur per yta jordbruksmark. Så där det är mörkblått på kartan så finns det många djur per yta jordbruksmark. Och där är ljusare färre. Och när man tittar på den här kartan är det också bra att komma ihåg att den mesta utav jordbruksmarken är i de södra delarna utav
avrinningsområdet. Så i Polen är ungefär 40% av ytan jordbruksmark, i Danmark 60% av ytan. Medan i Sverige och Finland är det ungefär 7% av ytan som är jordbruksmark. Och det här är en ganska grov bild. Det är hela avrinningsområdet, men det är ganska stor skala. Vi kan zooma in lite på Sverige och titta på hur det ser ut med djurtäthet för kommunerna i Sverige. Och då ser vi till exempel att här runt Mälardalen så är det, här produceras det mycket spannmål och inte så mycket djur. Och längre söderöver så har vi högre djurtätheter. Och i områden där man då har mycket djur i förhållande till yta jordbruksmark så importeras ofta mycket foder till djuren. Och man får mer stallgödsel än vad som behövs i växtproduktionen lokalt. Och vi ser ofta ett överskott av näringsämnen i områden med höga djurtätheter. Och samtidigt i områdena som är mer fokuserade på växtodling så är man i större utsträckning beroende av importerad handelsgödsel. Och om vi för in mycket näringsämnen till avrinningsområdet så ökar risken för näringsläckage och övergödning. Och näringsämnen förs in till avrinningsområdet framförallt då genom import av foder till djuren, till exempel soja från Sydamerika, och gödselmedel. Och området, Östersjöns avrinningsområde, är en nettoexportör av mat. Men alltså, storleken på pilarna representerar flödet, så vi får ju in mer än vad som exporteras. Och om vi vill minska införseln av nya näringsämnen, av foder och gödselmedel, så behöver vi använda de näringsämnen vi har mer effektivt. Som att inte lägga på mer än vad grödan behöver. Och vi behöver bli bättre på att återcirkulera de näringsämnen vi har inom systemet redan. Till exempel så finns det väldigt mycket stallgödsel som skulle kunna användas mer effektivt. Och som Gun sa här tidigare, om diskussionen vanligtvis stannar eller tar slut när man konstaterar att jordbrukets struktur påverkar näringsflödena och risken för övergödning, så är det där vi vill börja lite eller fortsätta diskussionen. Så alltså relaterat till jordbrukets struktur, vad skulle vi kunna göra för att minska risken för övergödning? Så vi har gjort en sammanställning av vetenskaplig litteratur om sambanden mellan jordbrukets struktur och flöden av näringsämnen i jordbruket. Flöden av kväve och fosfor. Och jag skulle vilja passa på att säga tack till Rasmus Einarsson på Chalmers som har hjälpt oss med den här sammanställningen. Och i litteraturen så hittar vi vetenskapligt stöd för minst tre lösningar. Eller man kan dela in lösningarna i minst tre grupper. Så i princip handlar det om att flytta gödsel, flytta djur eller att producera och konsumera mindre animalieprodukter. Och på ett sätt så är ju lösningarna ganska självklara. Men vi skulle gärna se att det blir självklart med en lite mer nyanserad diskussion om hur vi skulle kunna jobba med de här frågorna. Och här idag i presentationen så kommer jag att prata om de två första och Michelle kommer att prata om den tredje. Så, omfördela näringsämnen från stallgödsel. Vad betyder det? Det är helt enkelt att man flyttar stallgödsel eller näringsämnen i stallgödsel från områden med överskott till områden där näringsämnen behövs i växtproduktionen. Och då minskar man överskottet i ett område och man kan då minska beroendet av importerad handelsgödsel i det andra området. Och man kan tänka sig det här på många olika skalor och sätt. På en väldigt lokal skala så kan det vara samverkan mellan växt- och djurgårdar. Och det sker ju redan nu. Det kanske skulle kunna ske ännu mer. Men så fort man går upp i skala och tänker sig att gödseln ska transporteras längre sträckor så uppstår behovet av att processa stallgödseln på olika sätt. Att stallgödsel är blött och tungt och dyrt att transportera. Och det finns en mängd tekniker idag, allt ifrån enklare skruvpressar till att man processar gödseln på olika sätt så att den blir mer lik en handelsgödselprodukt. Och
Om det är tanken bakom hur man gör det här och det påverkar näringsflödena, så några hinder som jag sett eller identifierat är ju då just det här med transporten utav stallgödseln, att det kostar pengar, det går åt, man måste processa den på något sätt för att transportera den längre. Själva hanteringen, är man en spannmålsbonde så kanske man inte har de maskiner som man behöver för att sprida stallgödsel till exempel. Och sen gemensamma regler. I nuläget så finns det inom EU inte gemensamma regler om man gör en gödselprodukt av återvunna näringsämnen. Vad ska den innehålla och vad får den inte innehålla och vad är det för gränsvärden? I nuläget finns inte det. Och från industrin kan det vara bra att veta om man vill producera för många länder att det är samma regelverk. Sen några ytterligare fördelar, förutom hur det påverkar flöden av kväve och fosfor och överskott. Så även om man då tänker sig att stallgödsel kan ersätta en del utav mineralgödseln. Så om man inte är lika beroende av mineralgödsel, det är bra, för att ytterligare en orsak är att det krävs mycket energi för att framställa mineralgödsel, ofta fossil energi. Man blir mindre beroende av fosfatmalm som är en ändlig resurs. Och också kadmium har vi skrivit här, och det är för att en stor del av tillförseln av kadmium till åkermarken inom EU är med fosforgödselmedel. Så om vi behöver mindre fosfatmalm så minskar vi, är det ett sätt att minska tillförseln av kadmium till åkermarken. Och här har vi nästa punkt då, den andra. Omfördela djuren. Om den övre bilden där är en startposition, eller vad man ska säga, situation. Med högre djurtäthet här. Så tänker man sig då att man omfördelar djuren och får en jämnare fördelning. Att man undviker de här extrema eller väldigt höga djurtätheterna i vissa områden. Och om man har en mer jämn fördelning utav djuren och inte lika hög djurtäthet, så möjliggör man att ha en större andel lokalt producerat foder och att kunna använda stallgödseln mer effektivt i växtproduktionen. Man får inte samma överskott heller till följd av importerat foder då och är mindre beroende av mineralgödsel. Och även här så har vi identifierat några hinder, och där handlar det mycket om till exempel infrastruktur. Om man har djur så är man beroende av till exempel att det finns ett slakteri i närheten och sådana saker. Så det, om man ändrar strukturen så krävs det även investeringar i den biten. Naturliga förutsättningar. Historiskt sett så har man väl odlat mer spannmål på marker som är väldigt bördiga, medans man har kanske vallproduktion och idisslande djur i områden där man inte har riktigt lika bördiga marker. Så det finns naturliga anledningar till vad man har fokuserat på var i viss utsträckning. Sen ekonomiska incitament. Det är en väldigt stor fråga egentligen, att jordbrukspolitik och mycket styr mot att det är mer lönsamt att vara stor och specialisera sig i stora drag. Och här handlar det egentligen då om vad man ska producera var. Och det skulle kunna vara, vi kan väl möta det som att det är en liten politisk utmaning, hur man ska begränsa markägares rättigheter till exempel. Att det kan bli hur man gör det, hur man jobbar med det här på ett bra sätt. Men ytterligare fördelar. Om vi tänker oss en sån här region där man odlar mycket spannmål, mycket ettåriga grödor, så är det ju inte helt fel att få in en mer varierad växtföljd. Till exempel att få in vall i växtföljden som kan öka markens bördighet. Det skulle inte heller vara så tokigt att gödsla med stallgödsel. Både vall och stallgödsel höjer mullhalten i jorden. Och det är också bra för vattenhållande förmåga och öka chanserna för bra skördar. Och en annan del är att det finns områden där man behöver betande djur för att upprätthålla
den biologiska mångfalden. Och, men den här strukturomvandlingen, det är ju en del av en förändring i hela samhället. Att jordbruket har utvecklats och förändrats tillsammans med samhället i övrigt med teknikutveckling och digitalisering, och det krävs mindre arbetskraft. Så ja, mer mat kan produceras till en lägre kostnad. Men traditionellt sett så kanske inte saker som miljöeffekter har varit med i den ekvationen. Men ibland om jag pratar om att förändra jordbrukets struktur, då märker jag att en del får väldigt så här extrema bilder i huvudet, som tillbaka till Bullerbyn eller sovjetisk planekonomi. Men vi kanske istället kan tänka på frågor om hur kan vi fortsätta utveckla jordbruket och vara resurseffektiva, men adressera de negativa sidorna utav jordbruksstrukturen. Och jag tror egentligen att det är en del av en bred diskussion om vad vill vi ha för jordbruksstruktur och hur styr vi mot den. Och här kommer jag ta upp några exempel på politiska styrmedel som skulle kunna användas för att styra mot de här lösningarna som vi har hittat i den vetenskapliga litteraturen som jag presenterat idag. Så steg som kan tas för att minska risken för övergödning. Och en är att begränsa fosforgödslingen, och det kan man tänka sig på många sätt. Man kan sätta en max giva hur mycket man får lägga på. Man kan sätta en maximalt överskott när man beräknar sin kväve- och fosforbalans. Det är viktigt att ta hänsyn till hur mycket fosfor man har i marken här, för det påverkar hur mycket man behöver gödsla med. Och om man då skulle begränsa fosforgödslingen, det betyder ju att är man en lantbrukare som har mycket djur och mer stallgödsel än vad man då kan lägga på, så måste man lösa det på något sätt. Och då blir det ju att transportera gödseln till exempel, ha färre djur, utöka marken på något sätt. Men om man begränsar fosforgödslingen, så det är ett sätt att påverka. En annan är att begränsa djurtäthet. Och i Sverige har vi ju faktiskt regler som påverkar djurtätheten. Och det är den här regeln om att man ska ha tillräckligt mycket yta, så att när man sprider sin stallgödsel så ska det inte bli mer än 22 kilo fosfor per hektar. Jag tror att den regeln har varit ganska viktig för hur jordbruket ser ut i Sverige. Att vi inte har de här riktigt extrema höga djurkoncentrationerna. Men det är ganska ovanligt att ha en sån regel. En större andel lokalt odlat foder är också en viktig del. Det gör ju att man minskar tillförseln och man har större förutsättningar att använda stallgödseln i växtodlingen för att snurr på näringsämnena. Och här, det finns ju till exempel regler om det här inom ekologisk odling, att man ska ha en viss andel lokalt producerad foder. Man skulle kunna tänka sig att även annan produktion har regler om det, eller att man på olika sätt stödjer produktion med stor andel lokalt odlat foder. Innovationsstöd för att ta fram nya gödselmedelsprodukter, då är vi inne på det här med att processa gödseln på olika sätt för att göra den enklare att transportera och hantera. Och det finns en mängd olika tekniker där och mycket forskning och produktutveckling som pågår. Gemensamma kvalitetsregler för gödselprodukter. Och då handlar det om det här med att i nuläget så finns det inte gemensamma regler inom EU för vad en gödselprodukt av återvunna näringsämnen, vad det ska uppfylla för regler. Det är ett föreslag, det finns ett nytt lagförslag på en ny gödselförordning. Men just nu så verkar diskussionen ha fastnat i kadmium och gränsvärden för kadmium. Så vi får se vad som händer där. Och med det så är det dags för den tredje lösningen. Och då vill jag lämna över till min kollega Michelle McCracken. Kvar en sekund, Annika. Jag tänkte om det är någon ren förståelsefråga så kör vi den. Men annars så får du tillfälle att, så att säga, mer diskutera alldeles strax när vi har gett Michelle möjlighet att prata. Jag har en fråga på en av dina första bilder. Du visade att
flödena in var större än flödena ut. Och så var det en väldigt tjock pil på foder. Är det mängden näringsämnen som är mycket större i foder än mängden i gödselmedel, eller? De här pilarna representerar hur det ser ut för fosfor. Så det är hur mycket fosfor det är i foder som vi importerar, hur mycket fosfor det är i gödselmedel som vi importerar. Så vi importerar mer fosfor i form av foder till djuren än mineralgödsel. Till Östersjöns avrinningsområde. Och om vi skulle göra samma bild för kväve, skulle storleksförhållandena vara ungefär detsamma? Då skulle pilen för gödselmedel vara tjockare i förhållande till pilen för foder. Men det skulle fortfarande vara fråga om ett totalt större inflöde än utflöde? Ja, det är absolut. Ja. Tack för det. Då går vi vidare. Michelle, please. Michelle McCracken, who's a limnologist to start with, but now working a lot with flows of different nutrients. And we'll do this in English, but I know that your Swedish is coming along. So please, Michelle. Good morning and thank you. So yes, now to the English portion of the presentation. So, as Annika mentioned, we looked at the scientific literature and found evidence for three pathways to address the leakage of nutrients associated with farm structure. And I'll talk about the third pathway, which relates to our diets, specifically consumption of livestock products. And by livestock products, I mean meat, dairy, and eggs. So, can changing what we eat mitigate eutrophication in the Baltic Sea? That's a great question. And I'm going to be a very typical scientist and answer it this way, in that it depends. And it depends for many reasons. And one of the main reasons it depends is because the modern food system is global. And I can think of this no better than the fact that I once had the opportunity to do research up at Svalbard at a research station, and we were eating avocados. And to me, that just struck me as so strange to be above the Arctic Circle and having avocados. But fundamentally, trade has changed what we eat and when we eat it. In addition, there's many actors between the farmer and the consumer, and also great physical distances as well. So it really makes it difficult to talk about eutrophication in the Baltic Sea as it relates to our diets. But I'll walk you through kind of four examples or scenarios of why it depends. So first of all, let's consider an example where people living in the countries around the Baltic Sea change their diets and reduce their consumption of imported meat. And I'm just going to use Parma ham as an example because it's very iconic. Now, in this case, any eutrophication effects associated with the production of Parma ham will be in Italy, and it'll affect the Mediterranean Sea. So therefore, by reducing our consumption of it in Sweden or Poland, won't benefit the sea directly. And I realize this is a very simplistic example, but I think it demonstrates kind of some of the nuances of the discussion we need to be having when we talk about diets in the context of the sea. Now, another example would be, let's assume that, okay, people in the Baltic Sea region decide to change their diets and they will consume less Danish pork or Polish pork. Now, you can expect farmers to respond to market conditions so they can consider reducing their herd size, or if there is demand for their products elsewhere, like in Asia, well, I think they would choose to export it. And that makes sense because there's a number of trade deals that encourage, if not promote, EU food products to regions around the world. So in this case, any of the eutrophication effects associated with the production of, let's say, for example, Polish pork or Danish pork would still stay in the region. However, if we have, again, these changes in diets by people living in the countries around the Baltic Sea, and farmers respond by reducing their herd sizes,
Well, then there is the potential to benefit the sea. And this ties back to a slide that Annika showed earlier that showed how livestock density varies around the drainage basin of the sea. And we know that in areas with more animals, there are larger surpluses of nitrogen and phosphorus, and also larger risks of leakage of nutrients. Thereby, reducing the number of animals could reduce those surpluses and thereby reduce the risk. But it's really hard to envision a scenario where farmers would choose to do this unless it were reasons of economy, if they just weren't making money in this business, or if there were barriers to trade, or perhaps changes in global demand for livestock products. And now if we take this to kind of even a further extreme, if farmers not only reduced their herd sizes, but then took land out of production, as I'm showing here, following their land, again, that could certainly benefit the sea. It's similar to the last example, it's hard to envision how this could happen on a large scale. And realistically speaking, it's not desirable. If you think about food security, cultural values, and rural livelihoods and economy. And so that's why I think when we have a discussion about our diets and how it relates to eutrophication in the sea, that's a really very narrow way to think about the problem. And I would argue there's kind of other stronger evidence to shift from maybe meat-based diets to more plant-based diets. And I'll walk you through some of those other factors. And first of all, it's resource use. There's a large body of scientific literature, and it's fairly well established that it takes a lot more water, energy in the form of fossil fuels, nitrogen, and phosphorus to produce a kilo of animal protein compared to a kilo of plant protein. In the Baltic Sea region, about 70% of crops grown are fed to animals. And that statistic is fairly true globally as well. But imagine a situation where instead of growing crops to feed animals, we grew plants for people to eat. In that context, we could increase the overall food supply with the same or potentially even fewer resources. Then there's the issue of climate. Agriculture is the second largest producer of greenhouse gas emissions behind energy production. And a large proportion of those greenhouse gas emissions come from the livestock sector, due primarily to the rearing of ruminant animals like cows. So this is another consideration as well when we think about our diets. And then lastly, human health. In many areas of the world, we overconsume protein. And I see it just, you know, on the Tunnelbanen, there's always ads about high protein, this and that and the other thing. And so it's very touted as beneficial. But we tend to overconsume it relative to what our bodies need. And this, in and of itself, isn't an issue, but it's more the source of the protein. And if you would look at a diet that was high in, let's say, fatty meats, well, there's evidence that links that with increased risks of cardiovascular disease. And if you look at red meat and then processed meats, like charcuterie, those are associated with increased risks of certain cancers. So I guess just to wrap things up here, when we think about diets, there is evidence to link them with eutrophication in the Baltic Sea. However, these links are complex. And I would argue that there is much stronger evidence to broaden the discussion and really think about our consumption in the context of mitigating climate, in better utilizing finite resources, especially phosphorus and water, which is scarce in some regions, and then also for feeding a growing global population. So, thank you. So much, Michelle. So
Are you actually saying that let's talk about consumption and diets, but let's focus on the real problems and not use eutrophication as an argument? I think eutrophication is a factor, but it's not the only factor or necessarily the strongest. And would you say that this appears in the debate? Is there a problem, or are people sort of aware of this complex issue? That's a good question, and I'm not sure I know the answer to that. It seems like I've certainly read headlines and been at various meetings where you hear things like, oh, if we just ate less meat, it would help the Baltic Sea. And as I showed, well, yes, but it depends. It could, but that means that we need to actually change production. And that's not quite as easy, perhaps, as changing diets. Okay, so that's how it links to the other part of the question, the structure and all that. All right, so please, Annika, and I will give this microphone to my colleague Linda, who can shift it around with the public. So please, questions and discussions. The floor is yours. Mikael Olsamma Rivell. Jag skulle vilja veta om ni tittat på hur en växtbaserad diet skulle påverka avloppsvattenbelastningen på Östersjön. No, it's a good question, and there can be benefits to sewage. So I would say within our there's phosphorus and nitrogen that we intake through our food. In livestock products, proteins are very important, and those are rich in nitrogen, and we don't generally need it as adults. So whatever we eat, we pass it through. So I think it depends on the shift. If we just shift from livestock proteins to animal proteins, that wouldn't have any benefit. We'd have to have an overall reduction in protein consumption to really see any sort of benefit sewage-wise. And you can think that there's probably maybe easier, maybe not easier, but there's technical solutions by improving the nitrogen removal capabilities of treatment systems. And I think countries have been very good at addressing phosphorus, but I think nitrogen, there's definitely some room for improvement. But there could be an effect. It just depends on the source of the protein. Does that make sense? Yeah, I think that makes sense. I just wanted to ask a follow-up question because I know that there's also discussion about the relative magnitude of sewage system and human foods going through the sewage system, sort of ending up maybe later in the Baltic Sea, in relation then to what you've been talking about from the agriculture sector. Could you brief us just quickly about that? You're asking about the sources of nutrients to the sea. Okay. So for the Baltic Sea as a whole, agriculture is the largest human source. The second largest source is sewage. You can argue that there's easier technical solutions to address point sources, as I mentioned, by improving the cleaning capabilities at treatment plants. The diffuse sources from agriculture pose more of a challenge, and I think that's, and this is not an issue specific to the Baltic, this is an issue globally. Hej, Kajsa Reser-Salin från SLU. Vad ser ni för skillnader mellan olika animaliska produktområden, till exempel då skillnad mellan kyckling och nötkött eller till exempel mjölk och ägg? What aspect of it? The eutrophication potential? Exactly. The risk for eutrophication following a changing diet. Is it particular products that are key, or is it? Anything from a cow tends to have higher greenhouse gas emissions. So if you look at kind of the global warming potential, dairy products and beef production are highest, and that's just due to the nature of kind of these animals. And then I would say pork is second, and then finally chickens. But if you look at it from a eutrophication perspective, it's very difficult to make these links
And there's a group at SLU that does a lot of work with life cycle analyses, where they kind of look at these kind of cradle to grave metrics. And generally, the greenhouse gas emissions correlates quite well with eutrophication potential. So if something has kind of high greenhouse gas emissions, it would be higher nitrogen and phosphorus leakage as well. So there's a parallel. But within these systems, there's a lot of variability. And I think I didn't include it in this presentation, but there's a figure in the policy, the fact sheet, excuse me, that shows there is great variability, even within the dairy or the dairy sector, for example. And there's so many factors in terms of, you know, how the animals are reared, where they're reared. So you can have low impact systems. So it is variable. Hej, jag heter Johan Salander, kommer från Stiftelsen Hållbara Hav. Jag har en fråga. Ni pratar mycket om stora lösningar och de kräver regleringar och de kräver politiskt mod och så vidare. Och det, ja, man kan vara skeptisk till det kanske. Om man tänker sig så här att vi som konsumenter ställer större och större efterfrågan på ekologiska produkter och får jordbruket att ställa om till mycket större del ekologiskt jordbruk som också då kan bli en exportvara. Vad är skillnaden på ekologisk odling och vanlig odling vad gäller näringsämnen och tillförsel och naturgödsel? Bara ett kort svar på det. Koppla den samman med just balansfrågan. Den stora skillnaden när det kommer till näringsämnen är ju att man inte använder handelsgödsel i ekologisk odling. Och när man tittar på forskningen så är det svårt att säga någonting entydigt om risken för näringsläckage när man jämför ekologiskt och konventionellt. Och mycket beror på hur man jämför. Och vilka produkter man tittar på. Till exempel så ofta, men inte alltid, så har ekologiskt jordbruk större läckage, eller vad man ska säga, per kilo produkt, per liter mjölk. Men lägre läckage per hektar jordbruksmark. Men även där kan det skilja mellan, till exempel om man pratar om mjölk eller griskött, att skillnaderna är olika beroende på vilken typ av produkt man framställer, ekologiskt eller konventionellt. Så det är svårt att ge ett rakt svar. Om jag hänger på din fråga där, jag tänker på Annika, du nämnde som ett viktigt steg för att jobba med strukturfrågan är att kräva bättre balans mellan växtodling och djurhållning i att ja, du måste ha mer lokalt odlat foder. Och du nämnde själv då, det där ingår i ekologisk produktion. Ser du det som en viktig faktor? Det är en viktig faktor med större lokalt produktion. Ja, absolut. Det ser jag som en viktig faktor. Att om man har mycket lokalt producerat foder så behöver man inte importera lika mycket. Och man har också större förutsättning att använda stallgödseln i växtproduktionen utan att få samma överskott. Så då skulle det kunna vara svar på din fråga, ett viktigt steg på vägen? Hejsan, jag heter Mattias Rust och kommer från Näringsdepartementet. Jag blev nyfiken på din transport. Du pratade om att man skulle kunna transportera gödsel från en plats till en annan och därmed komma till rätta med man kan använda mer av gödslet. Hur greppbart eller hur nära är vi att vi skulle kunna få en vinning i en sån verksamhet? Är det en, vad ska man säga, en utopi som är en teoretisk övning? Eller finns det så mycket pengar i gödslet att vi är i närheten av att kunna göra någon form av business av det? Eller krävs det mycket för att komma dit? I nuläget är det oftast inte ekonomiskt fördelaktigt. Jag antar att det var det du menade. Och det finns, som sagt, det finns en mängd olika tekniker. En enkel skruvpress är inte så dyrt, men då kan man transportera lite längre än om man har bara gödslet som det är. Men det beror ju på spelreglerna, om det är lönsamt eller inte, eller hur jag ska uttrycka det. Vi ser ju i andra länder, till exempel Nederländerna eller Danmark, där gör man en del av det här redan nu. Att man processar i olika grad för att transportera det. Och det finns exempel, jag tror att det är man från Nederländerna transporterat till Frankrike. Så det beror på hur höga djurtätheter man har, hur stora problemen är och vad man har för förutsättningar. Men i nuläget så är det inte ekonomiskt, för det mesta inte ekonomiskt lönsamt.
En kompletterande fundering där är ju det man också ser att annan lagstiftning, till exempel luftlagstiftning, kommer ställa krav på djurtätheter, och det driver också utveckling av de här produkterna. Det händer, som Annika sa, också nu i Nederländerna. Så man har nog börjat närma sig en situation där det kommer en innovation beroende på att näringen är pressad. Men ur ett politiskt perspektiv kan man ju fundera på om liksom seed money för att stödja de här sakerna, innovationsstöd och liknande. Nu ska vi se nästa person här. Hej, Sture Haglund från Bryggen 3 Kronor. Egentligen två frågor som rör Sveriges roll i relation till resten av regionen. Och det ena är, vi såg en stor pil med import av fosfor till regionen. Om man säger Sverige, om man tar, bara bryter ut Sverige, vad har vi för relation där? Är den lika tjock i relation till det vi producerar, eller producerar vi mer foder internt? Och egentligen samma sak när det gäller gödselproblematiken. Hur stort problem har vi i Sverige med att transportera runt gödseln jämfört med andra länder runt omkring? Ska jag börja? Om man ser till Sverige, nu ska vi se de delar i frågan. Om man tittar på importen utav, i förhållande till vad vi producerar, så om man räknar en balans hur mycket vi lägger på i Sverige, både med stallgödsel och fosforgödsel och hur mycket vi skördar, så har vi en balans som genomsnitt för hela landet. Sen the proportion of mineral fertilizers imported to feed imported in Sweden. I don't have that on top of my head right now. We can look it up and get back to you. Yeah, I mean, but what you're saying is that the balance situation in general in Sweden is better than some of the other countries in the Baltic Sea region. Yeah, the overall phosphorus budget for Swedish agriculture is, if you compare it to the other countries around the Baltic Sea catchment, we don't have as big surplus. For phosphorus, we're in balance on average. And then when it comes to animal density, we don't have the sort of, we don't have as high animal density as Denmark. They sort of, they're in top in the Baltic Sea catchment. So you could argue that we don't have as big of a problem when it comes to the need for transporting manure as Denmark or some regions, I mean, in other parts of Europe. Time is flying when you have nice time. So I think, förlåt, det här klarar var svårt, men bilingual. En fråga till hinner vi med innan vi måste runda av. Varsågod. Tack. Gunnar heter jag. Det pågår ju ett intressant experiment i Västervik där man för att rena en stor vik pumpar tillbaks vattnet och gödslar åkrarna. Och på det sättet så använder man ju, alltså minskar man ju övergödningen i havet, va? Har ni några kommentarer till det? Jag tycker det verkar väldigt intressant sätt att så att säga, rena kuststräckorna runt Sverige. Det är ett väldigt spännande projekt. Jag kan inte alla detaljer om det. Inom lantbrukets perspektiv där, det är ju att man får en del fosfor. Det kan vara bra. Och man bevattnar. Och det kan vara bra. Inte minst en sommar som har varit. Och när man tittar på viken, på förutsättningar för att liksom få bättre förhållanden i den här havsviken, och möjligheten att göra det på fler ställen, så tänker jag att det är många, det är vissa förutsättningar man behöver uppfylla. Det är ganska platsspecifikt, som det behöver vara en vik med litet vattenutbyte med det öppna havet för att man ska se en effekt i viken. Man måste vara säker på att det inte finns några föroreningar. Man vill inte ha upp, så man inte pumpar upp något på åkermarken som man inte vill ha där. Så jag tror det finns en rad förutsättningar som måste uppfyllas för att det ska vara bra. Men sen får jag erkänna att jag inte kan det här i Västervik i detalj. Tack för detta. Får jag tillägga där? Absolut. Just vad det gäller den frågan, så
handlar det om att det där är saltvatten som man pumpar upp också på åkern. Så det medför ju en risk att få försaltad jord som kan få negativa konsekvenser på sikt. Det kanske funkar bra ett år eller två eller tre eller fyra, men i det långa perspektivet tror jag man måste undersöka det jättenoga innan man gör det i större skala och på fler ställen. Tack. Då ska vi börja runda av faktiskt. Stort tack för att ni har kommit hit. Och hoppas jag att ni också kommer hit nästa månad. Då är det den 28 november. Och det är då ett tillbaks till onsdagar. Vi brukar ju hålla oss till onsdagar, men idag funkar inte det. Då ska vi prata säl och skarv i relation till fiske. Så det blir en helt annan fråga. Hjärtligt välkomna då. Och nu ber jag er återigen, som jag gör varje gång vi står här, fyll i enkäten. Tyck till. Bra, dåligt, det kan bli bättre så här, det här ämnet ska ni prata om och så vidare. Vi är väldigt tacksamma för det. Och känner ni inte för att fylla i det nu, så hör av er till oss. Vi finns, och vi finns hemsidor och adresser, så bara. Vi ses igen, hjärtligt välkomna. Tack ska ni ha.